Välkomna till Lärartips november. Jag heter Martina Somro och vem har jag med mig här idag? Anna-Lena Persson och så har vi... Och jag heter Rakel. Vad kul! Härligt! Vi har ju laddat upp ett nytt lärartips här. Vi har massor med grejer vi vill tipsa om idag. Vi kör! Ja, det gör vi! Det första vi har är att tipsa om det här med att nu kan man lägga till giffar och dekaler i Google-presentationer. Och tyvärr kan man inte se att den här lilla ekorren här längst upp faktiskt rör sig, men testa. Det finns massor med inbyggda giffar och dekaler som man kan liksom söka efter utifrån vad man nu vill ha dem till. Men man bara tar infoga bild och sen hittar man giffar och dekaler där. Jättekul. Det finns massor med roliga grejer. Beroendeframkallande. Underbart. Jag ser framför mig eleverna med det här. Ja, men precis. Och fröknarna. Sen har vi någonting som rör Classroom här idag. Ja, men det finns så mycket roligt och spännande som händer i Classroom. Det är faktiskt flera grejer och vi ska ta några tips här. Att, ibland så är det ju så att rektor kan ju inte vara lärare i alla klassrum. Det kan bli lite mycket pling och kolla reda på. Men är det så att ibland så kan ju rektor behöva tillfälligt besöka ett klassrum. Till exempel läraren är plötsligt sjuk. Man behöver hjälpa en vikarie att publicera några uppgifter eller så. Då kan alltså admin gå in och tillåta, inte alla lärare, alla kan inte gå in i allas klassrum, men en utvald rektor eller någon annan ansvarig som kan gå in i klassrummen och publicera en uppgift, skriva ett meddelande till alla eleverna, redigera någonting eller stötta på olika sätt. Och det gäller ju alltså tyvärr endast Education Plus. Men jag tror att det här kan vara en bra hjälp för många lärare. Mm. Ja, det tror jag. Mm. Fler classroom-tips? Ja, det är ju lite fler tips här. En som jag tror att lärare också kan ha användning för, kanske mer på högstadiet och högre upp. Att, har man satt en deadline att 15 november så är sista dagen för att lämna in sin uppsats. Då kan alltså inte eleverna sen gå in och lämna in den 16 eller 17 eller vad det nu är för någonting. Utan läraren kan blockera inlämningen vid det slutdatumet. För då kan man inte hålla på och trassla med att ja, men du lämnar in för sent. Nej, det gjorde jag inte alls. Utan man vet att nej, nu är det stängt. Punkt. Och det kan ju vara taskigt, men det kan också vara lite skönt att ha en deadline och veta att nu är det stängt. Och så kan man ju också då gå själv in i inställningar och klicka i vilka aviseringar man vill ha, hur. Man kan nu få aviseringar från Classroom till sin Gmail. Och det är många som har efterfrågat. Och det stora är att du kan svara direkt i din mailinkorg där. Svara tillbaka till Classroom. Du behöver inte hålla på och trassla och gå tillbaka till Classroom och se vad det var för någonting du skulle svara på. Så vi hoppas det blir smidigt. Och samma som du sa där. I flödet i Classroom så kan man också nu infoga en bild eller en rolig GIF för att kanske inspirera och motivera lite grann. Så det tror jag också blir kul. Mm, superkul. Och sen då när man har gjort allt det här roliga så är det nu ett enklare sätt för lärare att få lite överblick. Man kanske har många klasser och många elever. Enkelt se hur många har lämnat in, vilken uppgift tyckte många var svåra och inte har lämnat in. Hur ofta har de klickat in sig i Classroom, har de varit inne överhuvudtaget. Så här finns mycket att utforska tror jag också tillsammans i arbetslaget eller i lärare. Och det här är ju en admin-grej så att man behöver slå på detta för att detta ska finnas tillgängligt. Och det är ju också det för att stötta och hjälpa eleverna att vilka elever behöver jag puffa på lite extra eller är det någon uppgift jag behöver gå igenom igen eller så. Känns som att det händer väldigt mycket i Classroom. Och det beror ju, tror jag, på att många ger feedback på det där lilla frågetecknet. Mm.
Ja, nej, men om vi ska gå vidare här då så har det ju kommit ett litet tillägg i det här som kallas för smart chips eller smarta chips på svenska. I Google Dokument där så kan man infoga eller ange en tidszon. Vi har inte riktigt testat det än, men testa ni och se vad ni får användning för det. Men nu kan man i alla fall göra det. Så att vi får se hur vi tänker kring det sen framöver. Får vi lära oss? Ja. Och även där kan man i den här smart chip så kan man ju nu också bygga egna byggstenar. Ett tag nu har man ju kunnat plocka ner om man vill ha start på ett möte eller de här olika menyerna, men nu kan man även anpassa egna. Så har man gjort en bra layout till att man ska ha, vad vet jag, arbetslagsledamöten eller man har en bra modell för när man ska planera ett projekt eller någonting, då kan man markera det och spara det som en egen byggsten. Då landar den mallen i en mapp i din Drive och den mappen kan du sedan dela med andra och så kan de kopiera och så har man samma byggstenar allihop. Och då kan du då, till exempel om man ska ha ett möte, istället för att bygga upp hela strukturen igen, skriver man bara ett och så letar man på den byggstenen man har anpassat och gjort själv. Och så blir den liksom förtryckt då i dokumentet. Anna-Lena, en dum fråga. Byggstenar, smart chips, vad är vad? Ja, det är ingen dum fråga, Rakel. Det är en väldigt bra fråga, tycker jag. Men när man är ett Google-dokument och om du börjar med att skriva ett snabel-a eller ett att, då kommer den här listmenyn upp som vi ser på bilden här. Och då kan man ju infoga olika saker. Och det är de här olika sakerna som man då kallar för de här smarta chippen. Så det är samma sak, chip och byggstenar. Ja, och byggstenar är då att man, jag tänker mig, jag ser framför mig ett Lego som jag bygger ihop en egen sån här layout som jag vill ha och då blir det byggstenar. Och sen kan man döpa den till någonting som man känner igen. Toppen, Det låter jätteintressant. Och sen en till bra grej som kommer, det är det här med läsläge i Chrome. Så till exempel om man har en hemsida, jag brukar ta SO-rummet som en sida som många SO-lärare använder. Och även de som inte är SO-lärare såklart. Men den innehåller bra texter. Men det är så mycket reklam och hänvisningar och andra länkar till olika artiklar. Så den blir ganska svår för eleverna att läsa. Men då med det här läsläget så öppnas. Så man har sidan fram eller artikeln man vill läsa. Och så klickar man här uppe till vänster i den här lilla rutan med en marginal på. Och så kan man välja läsläge. Då kommer den artikeln att öppnas till höger i bild i en egen ruta där det bara är text. Och så då försvinner liksom de här bilderna och det är bort så att man kan helt enkelt få den i ett mer lättläst format. Och man kan göra lite inställningar där också med typsnitt och färger och bakgrund och storlek och så där. Så man kan verkligen anpassa det för att göra det lättläst. Lite dyslexivänligt, tänker jag. Absolut. Och det som är så bra att du behöver där inga tillägg eller du behöver inte kopiera och gå ut ur någonting utan du bara klickar på den där så öppnar det sig direkt där du är. Och så var det ett litet tips där på ett tillägg som finns. Nu har ju inte vi GDPR-kollare här men det tänker vi att det får ni göra som vi provar det. Att med det här tillägget så kan man också ta en webbsida och klicka på så får man, kan man få sidan i ett utskriftsvänligt format. Och då kan man också plocka bort vissa sektioner i den PDF:en innan man printar ut den. Göra den lite renare och enklare. Och det tänker jag inte bara, dyslexi är bra, men också barn som behöver koncentration, läs- och skrivsvårigheter eller bara vill se vad som är viktigt. Ja, och ska man skriva ut den så vill man ju inte ha massa saker bredvid som tar plats och färg och form så att. Den rensar ju bort reklam också ju, så att det kan ju bli, det finns ju många fördelar med detta. Testa. Jättebra tips. Nästa tips handlar om Chromebooks. Ja, och Chromebook använder ju många elever och faktiskt många vuxna också i skolan. Och det här har jag använt väldigt mycket om man ska till exempel presentera någonting och ska ha flera saker att visa. Du kanske har mötet i ett fönster, du ska visa live på något verktyg och sen så har du en chattgrupp öppet och så ska du växla här emellan och då är det väldigt, väldigt lätt att trassla bort sig. Men har du en Chromebook så kan du genom att använda de här två, Alt och Tab, då får du upp alla fönstren
i övre kanten på din Chromebook. Och så kan du döpa dem. Så att ena kanske är presentationen, här är mötet. En heter chatten, en heter mina anteckningar eller vad det är för någonting. Så är det väldigt enkelt att hoppa mellan sidorna. Mm. För en lärare tror jag att det kan vara en kul tips. Mm. Men jag tänker även för eleverna, om man sitter och ska skriva någonting och så har man en webbsida på ett fönster och så har du där du skriver om det är presentation eller dokument i ett och sen har du lärarens instruktioner i ett. Mm. Ja, men det är strålande. Så behöver du inte hoppa mellan flikar utan det blir väldigt... Så jag tänker att det borde gå bra där också. Absolut, bra, bra exempel. Mm. Jättebra, men Chromebooks är också fantastiskt så att jättebra tips. Ja, nu kommer ju Chromebooksen bli bara bättre och bättre. Så att, Det är jättekul. Bra tips. Yes. Och, sen och det här sista då. Ja, ja. Här har vi ju hänt grejer i GX Sweden, Anna-Lena. Vad är det vi har fixat med här senaste tiden? Vårt förra lärartips var ju ett riktigt release party för våran GX Sweden lärare chatt. För så där vi pratar bara. Det som är bra för lärare i pedagogik, det här tekniska adminpratet, det är också bra. Men vi kände att vi behövde ha ett mer pedagogiskt forum. Så därför har vi ju, startar vi det här. Och där kan vem som helst gå med. Du behöver ett Google-konto och din domän behöver tillåta att man går in utanför i andra domäner. Men det där fixar admin. Och här kan man ju ställa alla frågor eller man kan komma med tips också. Det är ju inte vi som äger informationen i den här utan alla som är med kan ju tipsa varann. Och man kan svara på frågor i trådar och man kan tipsa vidare i trådar också. Så här har man verkligen ett forum med tillåtande klimat. Alla dumma frågor, ställ dem. Alla små tips som du, ja men det här kan väl alla. Nej, det kan jättemånga vara som inte alls kan det här. Så kommer tipsen du tycker är bra. Eller bara chatta med folk om så här använder jag Google-presentationer med eleverna. Eller, ja. Så här ser ni också på en dator, så ser ni på bilden där att då har man ju mitten så är ju chatten och så hänger man på och vill prata i en tråd. Då blir det liksom en extra liten rulllist i höger sida där man skriver just den tråden så att det blir liksom trådar man kan följa och man kan ju följa många trådar. Ja, och där kan man ju verkligen gå in och markera att den här tråden vill jag följa och då får man notiser när det händer något i den tråden. Hur gör man det, Anna-Lena? Det finns någon liten knapp där det står följ upp, uppe i. Perfekt. Och man kan infoga en hel del giffa här också. Oh, wow! Men vad leder den här fina QR-koden till då? Den leder ju till vår hemsida och till en sida på vår hemsida där det finns instruktioner om hur man går med. För att i och med att det är ett sånt här chat space så kan man inte bara gå med i det på en gång utan då behöver vi godkänna. Men det har vi löst med att man först går med i en Google-grupp och sen alla som är med i den Google-gruppen kan automatiskt gå in i den här chatten och vara med. Så då behöver inte vi administrera att man är med, att man godkänns och är med. Och vi har sagt att den här Google-gruppen som man går med i, det är sånt här man kan använda för att göra e-postutskick och så. Men det kommer inte vi att göra om inte vi gör något speciellt för just den här sajten och chatten och de som är med i chatten. Att det är någon anmäld information så. Annars använder vi den bara för att du ska slussas vidare till den här chatten. Men om det är nu så att jag ändå inte fattar, kan jag skriva det i den här? Nej, det kan jag inte, för jag har inte gått med. Just det. Men då kan man ju mejla någon av oss. Ja, det kan man göra. Och jag tror vi också finns med på den här hemsidan, att man hittar kontaktuppgifter till GX Sweden. Bra. Ja, och så finns vi ju lite grann på Instagram och Facebook. Nej, på LinkedIn och sådär. Där kan man ju också ställa frågor. Hjälp mig in. Men hjälp oss att tipsa om det här nya spacet. Vi har fått en del nya medlemmar nu, men vi vill ju såklart ha fler och vi vill ju få till det här med att alla delar med sig av sina goda exempel och erfarenheter, så inte bara vi som lägger ut grejer. Så att, hjälp oss att tipsa. Ja. Men det här var väl en bra avslutning på idag, va? Så ses vi i december. Ja. Till ett nytt lärartips. Mm.
Så tack för att ni var med oss idag och vi syns och hörs helt enkelt. Tack, tack. Tack själv. Hej då.